Staden i mitt blod av Jan Davé. Det handlar barnens framtid som varor i nattens torg. Det kväver skolans ranunkler med tysta händer. Det är affärsmän i sorgens bransch och kallar sig tjänare. Det dödar drömmar med administrativa knivar. Det kysser lagen på pappret, men slickar pengarnas fläckar. Det hatar sanningens ljus och gömmer sig i tystnadens nät. Det vill att staden dör i mina ögon, långsamt, utan ångest. Det vill att fosterlandet blir en grav i min blick. Men staden älskade mig först och jag gav den min röst. Det land jag valde som mitt. Fött är jag min moder, men av min tro. Försvarar mig med lagens ord och jag försvarar det med kärlek. Ni utnyttjar tystnadens kultur för att gömma era affärer. Ni utnyttjar att jag inte föddes här för att göra mig mindre mänsklig. Ni sprider era lögner som höstlöv i vinden. Han har psyksjuk. Det ropar för att släcka en annan låga. Ni sätter stämpeln där era händer borde brinna. Ni vill dräpa mig, men ni kan inte döda min stad. Ni kan krossa mitt namn, men inte de minnen jag bär. Barnens skratt i korridoren. Pennans första spår på papper. En lärares ögon som tänder morgonens hopp. Ni slår ner den som dokumenterar, för att tysta vittnen. Ni tar deras jobb, deras frid, kastar deras framtid ut ur fönstret. Men varje avslöjande är en fackla i era mörka salar. Varje ord jag skrev är ett frö som vägrar vissna. Ja, ni kunde få rapporter att kalla mig sinnessjuk. Men lögnen är ett tunt papper mot sanningens tegelsten. Ni kan döda mig i era handlingar, men inte i morgondagens röst. För sanningen hörs i ekon, i föräldrars viskningar, i barnens steg, i domstolens papper, i lagens stavning, i städernas minne. Och när makten som står på köpet en dag faller, då står barnens drömmar kvar som vittnen vid ruinerna. Ni handlar i skymundan, men världen räknar. De som planterar rädsla kommer att skörda avskyn. Jag står kvar, inte av stolthet, utan av kärlek. För staden som gav mig rötter, för lagen som gav mig rätt. Ta era hot, ert hat, er smutsiga handel. Lägg era rapporter över mina axlar. Jag bär dem som rustning. Ni kan tysta min röst för en natt, men inte morgondagens ljus. Sanningen kommer att bryta er tystnad, och barnen kommer att få sin framtid åter. Okej, välkomna. Ibland är en dikt så mycket mer än bara ord på ett papper. Den kan vara en rop, ett försvar, till och med ett vapen. Och i den här genomgången ska vi kika på en svensk dikt som är precis det. Det är en riktigt stark berättelse om en stad, en röst som helt enkelt vägrar att bli tystad. Och den där eviga kampen mellan en individs kärlek och ett ansiktslöst, förtryckande system. Och dikten, den väntar inte. Den kastar oss rakt in i själva hjärtat av allting med den här raden. Och det som är så viktigt här, det är att drivkraften inte är hat, det är kärlek. Personen ser liksom sin röst som en skyldighet. Någonting man måste ge tillbaka till staden som älskar den först. Och det här, det ramar in hela konflikten som ett försvar, inte en attack. Det är en otroligt viktig skillnad. Så vilka är det som står mot varandra här? Jo, dikten målar snabbt upp en väldigt tydlig bild. På ena sidan har vi staden och dess försvarare. Och på den andra, skuggorna. En helt ansiktslös grupp som bara kallas dom. Så vilka är dom? Dikten lindar inte direkt in det. Definitionen vi får är knivskarp, nästan brutal. Affärsmän i sorgens bransch. Tänk på den bilden en sekund. De säljer inte saker, de profiterar på olycka och sorg. Och den där ironin är att de dessutom kallar sig tjänare. Den är ju helt slående. Det är precis det här dubbelspelet, det här hyckleriet som blir diktens måltavla. Och den här sorgens branschen är inte bara någon luddig idé.
Nej. Dikten radar upp väldigt specifika anklagelser. Det handlar inte om enstaka felsteg utan om en systematisk, nästan industriell förstörelse av det som är stadens själ. Den första anklagelsen, den träffar verkligen hårt. Att handla med barnens framtid som varor. Bilden av ett nattens torg, den är ju medvetet vald för att kännas mörk och skum. Den antyder ju att de här affärerna görs i hemlighet och att det absolut mest värdefulla vi har, alltså nästa generations potential, har reducerats till något med en prislapp. Här får vi en metafor som är så vacker och samtidigt så otroligt tragisk. Skolans ranunkler. Tänk på små, färgstarka blommor fulla av liv. Det är ju en bild för kreativitet, för nyfikenhet, för allt det som ska få blomma i en skola. Och det kvävs inte med buller och bång utan med tysta händer. Det är en tyst metodisk process, vilket på något sätt gör det hela ännu läskigare. Den här bilden är ju bara helt genialisk. De dödar drömmar med administrativa knivar. Knivar är vanligtvis personliga, våldsamma. Men här är de administrativa, byråkratins kalla, opersonliga verktyg. Det betyder ju att drömmar inte krossas i någon episk strid, utan de dör en tyst död i en hög med blanketter, policydokument och avslagsbeslut. Alltså, kontrasten här säger allt. Att kyssa lagen på pappret, det är en steril, formell gest. Man visar respekt utåt. Men sen, den där nästan vulgära bilden av att slicka pengarnas fläckar, det är ju en bild av ren, ofiltrerad girighet. Den polerade fasaden mot den smutsiga verkligheten. Allt i en enda mening. Okej, så vad händer när sanningen blir för obekväm för systemet? Jo, då skiftar dikten fokus. För då attackerar de inte längre argumenten. Istället attackerar de personen bakom argumenten. Lögnen blir deras främsta vapen. Och här ser vi precis hur det vapnet används. De tar talarens bakgrund, det faktum att hen inte är född i staden, och använder det för att försöka förminska hens mänsklighet och därmed också hens rätt att ens ha en åsikt. Det är ju ett klassiskt fult knep. Kan du inte vinna debatten, försök tysta motståndaren genom att ifrågasätta om de ens har hemma här. Och när inget annat funkar, då tar de till det sista, fulaste knepet. Att stämpla talaren som galen, som psyksjuk. Ett försök att fullständigt radera all trovärdighet. Men motattacken här, det är en av diktens absolut starkaste bilder. En lögn är bara ett tunt papper. Det är skört, det går lätt att riva sönder. Men sanningen, den är en tegelsten, solid, tung och den kan krossa vilken pappersvägg som helst. Men alltså, hur orkar man stå emot ett helt system på det här sättet? Var kommer styrkan ifrån? Dikten visar oss att den inte kommer från stolthet eller ego. Den kommer från kärleken till staden. En kärlek som nu förvandlas till en slags rustning. Här ser vi själva källan till motståndskraften. Och det är inte några stora, abstrakta ideal. Det är de här små, nästan triviala men helt okrossbara sakerna. Ljudet av barns skratt i en korridor. Synen av en pennas första märke på ett papper. En lärares blick som inger hopp. Det är de här små mänskliga ögonblicken som byråkratin och lögnerna helt enkelt inte kan komma åt. De är oförstörbara. Och här sker en helt fantastisk vändning. Talaren säger i princip, varsågoda. Fortsätt ös på med era lögner, era rapporter, lägg allt på mina axlar. Men istället för att knäckas under tyngden så omvandlar hen attackerna till en rustning. Exakt det som var menat att skada blir istället ett skydd och en symbol för hela kampen. I den sista delen händer något. Dikten slutar vara ett försvar och blir istället en profetia. Nu är det talaren som fäller domen över sina motståndare och målar upp bilden av sanningens oundvikliga seger. Dikten visar hur sanningen är som, nästan som ett virus. Den är omöjlig att utrota helt. Du kan tysta en röst, visst, men sanningen lever vidare. Den färdas i viskningar mellan föräldrar. Den bärs fram i ljudet av barns fotsteg. Och till slut etsar den sig fast i stadens kollektiva minne. Den går helt enkelt inte att stoppa. Och här kommer den slutgiltiga domen. All den där makten som bygger på girighet och lögner, den kommer till slut att falla samman. Och vad finns kvar då vid ruinerna? Inte segerherrarna, utan barnen.
Deras drömmar blir de tysta vittnena till systemets fall och de blir själva grunden för något nytt. Och så avslutas allt med den här raden som är en total knockout. Att tysta en röst, det är en tillfällig seger som bara funkar i mörkret. Men du kan aldrig stoppa solen från att gå upp. Sanningen, hoppet, framtiden, de är lika oundvikliga som morgonens ljus. Så, dikten lämnar oss med den här frågan. Vad blir egentligen kvar när tystnaden väl bryts? När alla lögner har rasat och sanningen äntligen får komma fram, vad är det då som visar sig ha ett verkligt bestående värde? Och texten ställer den här raka, tunga frågan. Och den är ställd för att vi verkligen ska fatta. Vad blir de mänskliga konsekvenserna av det som den här skuggförvaltningen gör? Svaret, det är barnen. Det är de som betalar priset. Deras framtid, deras drömmar, deras chanser i livet, allt det där görs om till en slags handelsvara. Något som man kan köpa och sälja i mörkret som om det inte betyder någonting. Och det handlar om de här små, vackra, djupt mänskliga sakerna som bara plockas isär, bit för bit. Varenda punkt på den här listan, det är en förlorad chans, ett hopp som släckts. Det är ju en attack mot själva pulsen, själva livskraften i ett helt samhälle. Men, och det här är viktigt, texten stannar inte i mörkret. Låt oss se hur allt det här bygger upp mot berättarens bergfasta tro på att det här mörkret bara är tillfälligt. Att sanningen, den har en egen inneboende kraft. Poängen är att sanningen är seg. Den är en kraft som överlever på en massa olika sätt, även när man försöker tysta ner den med all makt. Den går liksom inte att radera helt, för den finns invävd i hela samhället, i allt vi är. Och här kommer en slags profetia, en varning kan man säga. Att allt det som antagonisten gör, alla försöker att styra med rädsla, det kommer till slut att slå tillbaka på dem själva. För trycker man ner folk, då föder man motstånd. Alltid. Så vi landar i textens otroligt starka och hoppfulla slutord. Och det är verkligen som ett löfte. Ett löfte om att ljuset kommer att vinna, att tystnaden kommer att brytas och att hela den här kampen, när allt kommer omkring, handlar om en enda sak. Att ta tillbaka framtiden för nästa generation. Det är en tuff vision absolut, men framförallt är den hoppfull. Välkommen! Vi har fått en riktigt stark text från dig den här gången. Dikten Staden i mitt blod av Jan Idris Dawe. Den vibrerar verkligen av känsla. Och tanken är väl att vi tillsammans ska försöka förstå kraften i den, utforska den här konflikten den målar upp. Det handlar ju om sanning, tillhörighet, motstånd mot någon slags övermäktig kraft. Det känns väldigt personligt, väldigt laddat. Okej, vad kör vi igång och packar upp det här? Ja, det första som slår en är ju den där råa ärligheten och den direkta konfrontationen. Tilltalet ni, det sätter ju tonen direkt. Det skapar en spänning, en känsla av, en anklagelseakt nästan. Det blir tydligt att det är ett utsatta jag mot en anonym men uppenbart mäktig grupp. De eller ni. Man känner trycket liksom. Verkligen. Den där motsättningen finns där från första raden nästan. Och vilka är de här ni då? Dikten är ju inte nådig i anklagelserna. Det sägs att de handlar barnens framtid som varor i nattens torg. Alltså, vilken bild! Otroligt tungt. Ja, det är en brutal bild. Och att de kväver skolans ranunkler med tysta händer. Det låter så smygande på något sätt. Den formuleringen är intressant. Kväver skolans ranunkler. Ranunkler är ju ofta något vackert, något spirande, nästan oskyldigt. Att de kväves med tysta händer, det förstärker ju det där intrycket av en makt som verkar i det dolda. Inte öppen aggression, men resultatet blir ju förödande. Som att strypa livskraften liksom, subtilt. Och sen kallas de affärsmän i sorgens bransch. Trots att de kanske utger sig för att vara tjänare. Det antyder ju en otrolig cynism. Att de tjänar pengar på andras lidande. Absolut. Affärsmän i sorgens bransch. Det pekar ju rakt på en exploatering av sårbarhet. Att man kommersialiserar tragedier eller svårigheter. Det är en skärpt kritik mot deras påstådda godhet. Pekar på ett vinstintresse under ytan.
Och det fortsätter ju. Döda drömmar med administrativa knivar. Den bilden, den fastnar verkligen. Den fångar ju precis hur byråkrati och opersonliga beslut kan krossa folks hopp och framtid. Inte ett blodigt vapen, men effekten blir ju densamma. Drömmar dör. Den metaforen är så central, administrativa knivar. Den visar en makt som inte är fysiskt våldsam i första hand, utan snarare byråkratisk, systemisk. Knivarna är liksom gömda i processer, regler, beslut som kan verka neutrala på ytan, men som skär djupt. Det är ju en makt som är svår att peka på, svår att försvara sig mot, just för att den är inbyggd i systemet. Och sen det där med lagen, hyckleriet. De kysser lagen på pappret men slickar pengarnas fläckar. Det målar ju upp en bild av en fasad, en yta av laglydighet. Men under den styr pengarna. Eller ren korruption kanske. Lagen respekteras bara på pappret. Det förstärker ju bilden av en makt som verkar i skuggorna. De sägs ju hata sanningens ljus och gömma sig i tystnadens nät. Tystnadens kultur nämns ju specifikt som ett sätt att gömma era affärer. Det är inte bara att undvika granskning, det är att aktivt bygga strukturer av tystnad. Ja, för att kunna fortsätta ostört. Precis. Och mitt i allt det här så finns det ju den där specifika attacken mot jagets trovärdighet. Det känns extra utstuderat. Dikten säger att de utnyttjar att jag inte föddes här för att göra mig mindre mänsklig. Och att de sprider lögner, kallar honom psyksjuk, sinnessjuk. Det känns ju som en medveten strategi. Ja, det är ju en klassisk metod, tyvärr ofta effektiv, för att tysta en kritisk röst. Genom att ifrågasätta någons mentala hälsa eller deras tillhörighet inte föddes här, så försöker man flytta fokus från vad som sägs till vem som säger det. Budskapet undermineras genom att attackera budbäraren. Det handlar inte längre om sakfrågan utan om att så tvivel kring personen, deras motiv, stabilitet, legitimitet. Det är en mörk bild som målas upp. Men det som verkligen gör intryck är ju att diktens jag vägrar tystna. Trots allt det här. Vad är det som ger den styrkan, motståndskraften? Dikten pekar ju på kärleken till staden. Men staden älskade mig först och jag gav den min röst. Det låter som en djup relation. Ja, och det är en viktig nyans. Tillhörigheten är inte given. Den är ett resultat av ett aktivt val, en ömsesidig relation. Det land jag valde som mitt, fött ej av min moder, men av min tro. Det ger ju en annan tyngd åt engagemanget. Det är inte bara en plats han är på, det är ett hem han valt, som han känner lojalitet och kärlek till. Och som tydligen älskar honom tillbaka. Så försvaret vilar på den grunden, men också på lagen. Det står ju att landet försvarar mig med lagens ord, medan jag försvarar det med kärlek. Det är en intressant kombination det där, den formella rätten och den personliga passionen. Inte antingen eller, utan både och. Den där dualiteten är nog nyckeln. Lagen är den objektiva grunden, principerna man kan hänvisa till. Den rationella ryggraden, kan man säga. Men kärleken ger den emotionella drivkraften. Motivationen att fortsätta kämpa, även när det är motigt och systemet jobbar emot den. Utan kärleken kanske lagen bara blir tomma ord. Utan lagen kanske kärleken saknar verktyg. Det förklarar kanske varför jaget betonar det som de inte kan ta ifrån honom. Det är ju inte prylar, utan minnen. Särskilt minnen från skolan. Barnens skratt i korridoren, pennans första spår på papper. En lärares ögon som tänder morgonens hopp. Det är som att de minnena är, skyddade. Precis. Minnet blir en inre fristad. Ett personligt arkiv dit makten inte når. Ni kan krossa mitt namn, men inte de minnen jag bär. Namnet är yttre, det kan smutsas ner. Men minnena av skratt, lärande, hopp, de är ju internaliserade. De blir kärnan i det som är värt att försvara. Och de är immateriella. Man kan inte konfiskera ett skratt, eller hur? Eller radera en lärares blick ur någons inre. Det blir en källa till styrka och identitet som står emot attackerna utifrån. Så vi ser den här inre kraften som bygger på kärlek, lag och minnen. Men hur tar motståndet sig uttryck? Rent praktiskt. Dikten verkar ju lägga så stor vikt vid ordet, vid att berätta.
Ja, ordet och sanningen framställs ju som aktiva handlingar av motstånd. Varje avslöjande är en fackla i era mörka salar. Varje ord jag skrev är ett frö som vägrar vissna. Att tala, skriva, dokumentera, det blir handlingar som utmanar mörkret och tystnaden som de gömmer sig i. Facklan lyser upp, fröet bär på potentialen till nytt liv, till fortsatt kamp. Det finns en stark tro på att vittnesmålet i sig har en kraft. Och den där bilden av lögnen jämfört med sanningen. Lögnen är som ett tunt papper mot sanningens tegelsten. Det låter ju som att sanningen har en tyngd, en soliditet som lögnen saknar. Även om lögnerna kanske sprids lättare som höstlöv i vinden. Exakt. Metaforen antyder ju att lögner, även om de är många och flyger snabbt, saknar substans. Sanningen däremot, den har en inneboende vikt, en varakhet. Tegelstenen kan man bygga med, den består. Det speglar en tro på att sanningen, även om den är svår att få fram och kanske ignoreras först, i längden kommer att ha större genomslagskraft. Mer beständighet än lögnerna som döljer den. En tro på sanningens, uthållighet. Den här tron på sanningens och ordets kraft är ju, den går igenom hela dikten. Ni kan döda mig i era handlingar, men inte i morgondagens röst. Det finns en övertygelse om att även om individen tystas så lever budskapet vidare. Om vi kopplar det till den större bilden så ser vi en nästan orolig tro på att sanningen och minnet har en seghet som den där dolda, korrupta makten saknar. Även om den ursprungliga rösten kvävs kommer sanningen att fortsätta finnas och höras i ekon. Dikten är ju väldigt specifik där. I föräldrars viskningar, i barnens steg, i domstolens papper, i lagens stavning, i städernas minne. Sanningen blir som ett grundvatten. Den finns där även när ytan är tyst. I det kollektiva medvetandet, i vardagen, i institutionerna, i platsens historia. Det är en stark bild. Hur sanningen kan överleva och sippra fram på oväntade sätt. Så om vi ska försöka summera lite. Vad är det då som står på spel här? Kärnan verkar ju vara individens kamp mot ett dolt, kanske systemiskt motstånd. Men vad är insatserna? Dikten är ju tydlig med att insatserna är enormt höga. Det handlar om barnens framtid som beskrivs som en handelsvara. Det är nog den allvarligaste anklagelsen. Men det handlar också om sanningens värde. Kan sanningen ens existera, respekteras här? Om personlig integritet, rätten att inte få sitt rykte förstört genom lögner och manipulation, psyksjuk, mindre mänsklig. Och rätten att höra till. Att få vara en del av gemenskapen i det land och den stad man valt. Och det blir ju väldigt konkret när dikten beskriver vad som händer med de som försöker dokumentera eller vittna. Ni slår ner den som dokumenterar för att tysta vittnen. Ni tar deras jobb, deras frid, kastar deras framtid ut ur fönstret. Det visar ju hur systemet aktivt försvarar sig, hur det straffar dem som vågar utmana tystnaden. Det är inte bara passivt motstånd, det är aktiva attacker. Ja, det förstärker ju bilden av en makt som är livrädd för att bli avsjälad. Att aktivt tysta vittnen och förstöra deras liv, det är ju ett tecken på desperation. Ett försök att med alla medel skydda de där affärerna i tystnadens kultur. Och det visar ju också hur högt priset kan vara för den som väljer att tala sanning i ett sånt klimat. Bildspråket är verkligen genomgående starkt. Det bidrar till känslan av tyngd och allvar. Vi har nämnt administrativa knivar, sorgens bransch, tystnadens nät, lögnerna som höstlöv, sanningen som en tegelsten. Det är en konsekvens i bilderna som förstärker alltihopa. Och den där bilden av att bära rapporterna, de som stämplar honom som sinnessjuk, som en rustning, det är ju en otroligt stark vändning. Istället för att låta anklagelserna kroscha honom så förvandlar han dem till ett slags pansar. Det signalerar ju, era försök att förstöra mig gör mig bara starkare. Då blir ett synligt bevis på kampen jag för och orätten ni begår. Det kräver ju nästan ofattbar inre styrka att göra den transformationen. Det får en ju att undra igen, varifrån kommer den styrkan? Att inte bara stå ut utan att vända attackerna till en rustning.
Dikten säger ju att det inte handlar om stolthet. Nej, precis. Och det är en avgörande poäng. Det står, jag står kvar inte av stolthet utan av kärlek. Det är inte egot, inte en önskan att vinna för egen del som driver. Det är kärleken. Kärleken för staden som gav mig rötter, för lagen som gav mig rätt. Det är en kärlek till platsen, till principerna om rättvisa och även om det inte sägs exakt där, rimligen också en kärlek till de där barnen och framtiden som hotas av affärsmännen i sorgens bransch. Det är den kärleken som ger bränsle åt motståndet, som gör det meningsfullt att härda ut och bära anklagelserna som en röstning. Dikten blir ju därmed lika mycket en kärleksförklaring till staden och rättvisan som en stridsskrift mot fienderna. Så kärleken blir den yttersta motkraften mot hatet, mot den där smutsiga handeln. Och då blir ju uppmaningen, ta era hot, ert hat, er smutsiga handel. Lägg era rapporter över mina axlar, jag bär dem som rustning. Inte bara trotsig, utan grundad i något djupare. En vägran att låta hatet definiera honom. Exakt. Och det finns, trots allt mörker, en stark tro på framtiden. På att rättvisan till slut kommer att segra. Diktet avslutas ju med en övertygelse. Ni kan tysta min röst för en natt, men inte morgonens ljus. Sanningen kommer att bryta er tystnad och barnen kommer att få sin framtid åter. Det är som ett löfte, en profetia nästan, och en varning till de som agerar i mörker. Ni planterar rädsla, men ni kommer att skörda avsky. Det slutar inte i uppgivenhet, utan i en fast förvissning om att ljuset och sanningen är starkare. I längden. Vilken resa vi har gjort genom den här texten. Från de hårda anklagelserna mot den här, dolda makten som använder tystnad och diskreditering som vapen. Till det här okuvliga försvaret som är så djupt rotat i kärlek. Till platsen, lagen, sanningen, framtiden. Känslan av motståndskraft, vikten av att hålla fast vid minnen och ord och den där nästan orubbliga tron på att sanningen till slut kommer fram. Det är det som stannar kvar, tycker jag. Verkligen. Dikten lämnar oss med den där starka bilden av sanningens förmåga att överleva. Att den inte kan utplånas helt. Att den fortsätter att existera i ekon, i det lilla, i det vardagliga, i det nedskrivna, i det kollektiva minnet. Även när de officiella berättelserna låter annorlunda. Sanningen som ett grundvatten, som sagt. En kraftfull och tankeväckande slutpunkt. Absolut. Och det väcker kanske en sista fråga, en fundering att ta med dig från den här genomgången. Var i din egen värld, i de sammanhang där du befinner dig, kan du höra såna här ekon av sanning? Var viskas det i korridorerna? Var tas de där små stegen som går emot strömmen? Var finns minnet bevarat när den stora, kanske dominerande berättelsen låter annorlunda? Var bryter sanningens tegelsten igenom lögnens tunna papper i din omgivning?